Vad hon är en Penny. Nu är hon rakad här för hon har varit på ultraljudsundersökning. Så hon ser lite konstigt ut. Så, nu ska vi sätta på. Då har jag valt att använda helt egentligen vanliga strumpor. Och det är för att då tar det stopp. Vanliga tubsockor helt enkelt. Ja, som jag har köpt på Dollarstore. I storlek? 40-45 tror jag det här var. Ja, det är lagom för ett fullblod. Ja, men de skulle kunna vara lite tajtare. Det hade inte gjort någonting. Nej. Och så tar vi fårull idag. Och så stoppar vi ner fårullen. Och här är fördelen då med strumpor är att det tar stopp. Så när jag sen drar upp strumpan så åker ju inte fårullen med. Mm. Utan strumpan stannar kvar där nere. Och den här fårullen kommer sen packa sig. Det ser ut som det är en liten bula nu. Kan du lyfta hoven igen får vi se. Så, och sen kan man då rätta lite till. Mm. Så att om man tycker att det känns, om att det ligger mer eller mindre där man inte vill ha det. Mm. Så bra. Så. Och sen så ska vi ha på den här. Den är ju då för extra skavskydd helt enkelt. Skavskydd och för att det inte ska komma ner stenar i boten. Nu är hon lite sparkig för hon är lite trött på oss nu. För nu har vi haft på så himla länge. Ja, det är rätt att det blir så. Jo, vi ska lägga upp. Kom! Jag lånar det. Okej, nu går den här sönder. Det är sånt som händer. De var på god väg redan innan. Ja, precis. Det som är kvar av den försöker vi få på nu då. Ja. Kanske dags att ta fram en ny snart. Ja, det kan vara så. Jag såg att det fanns. Men man kämpar ju in i det sista liksom. Ja, den får väl ta sista sucken här. Ja, den får jobba en gång till. Mm. Sen får den sin vila. Mm. Så. Så. Och så tar vi på. På till butsen. Så. Och det här, nu ligger ju fårullen still. Mm. För att den sitter ju still i strumpan. Precis. Men då är det viktigt att de inte är alldeles stora. Strumporna. Ja. Då trillar det bara omkring där inne. Ja, precis. Så, och så ska vi fråga om damen kan tänka sig att sätta ner den hoven. Tackar. Så, och så gör jag så här nu då. Att jag knäpper den. Och sen innan jag knäpper den så lägger jag ner den svarta strumpan lite över. Varför gör du det? Och det är för att de här har, de har inte gjort det förut, men de har haft en tendens att åka ner i bootsen. Mm. Så därför har jag valt nu att sätta fast dem lite så här. Är det så att de har töjt sig, de har börjat med det? Ja, antagligen. Men det är därför jag tänker att det hade inte gjort något om de var lite mindre strumporna. Ja, okej. Okay. Då kanske de inte hade åkt ner. Eller om det är att bootsen har... alltså jag menar, de slits ju också, bootsen. Eller om det... jag vet inte. Så. Och sen så drar vi ner den här. Vad är det där, de benvärmarna du har? Det är benvärmarna. Ja. Eller ja, det är det som är kvar. De är lite större än vanliga strumpor då. Ja. Annars hade de inte gått ner över skorna. Nej. Men jag tror att det hade funkat med strumpor också. Om man klipper av strumporna så kan man ju använda dem så här också. Ja. Om de har bra resår borde det gå bra. Ja. Så. Och sen så ska vi ha... Sen lite skyddsboots över alltihopa. Ja, vi kan låna en här. Ser det ut. Så sätter vi den. Ja, det är också rosa, vilket är ja, väldigt viktigt. Ja, det är väldigt viktigt. Annars, viktigt. Annars blir det inte bra. Nej. Så, och sen så brukar jag rulla ner. För att då blir det att det sätter sig lite bättre. Och det är för att det inte ska komma in stenar. Men det ser bra ut. Det ser ut som det skyddar. Och så blir det ändå inga stora glipor och sådana. Nej.